Hej, jag ska inte till video. Idag ska vi köra. Jag heter sätter här och vi ska namnge länderna i Sverige så att jag kommer starta om så jag får snabbt som möjligt. Så vi börjar med Sverige och sen Norge och Island och Finland, Danmark och nu måste jag kunna hålla med Lettland. Så jag ska Lettland så här. Ingen aning. Så finns i alla fall Estland, Ryssland, Litauen, Lettland. Jag vet inte vad det var sådär. Belarus, Ukraina, Moldavien, Polen, den är så stor där. Tyskland, Nederländerna, UK, vad heter det på svenska nu? Jag kommer att ta Storbritannien. Eller? Jag gör ju stavas bara. Sådär, okej, okay. Det var 2-1 bara. Jag ser annars Storbritannien. Och sen är det Irland. Irland. Hur ser det ens Irland? Nej, det var bara sådär. Det var inte som ett Irland. Så finns det också Belgien, Luxemburg, Tjeckien och Frankrike, Spanien, Portugal. Hur stavs Portugal? Hur stavs ens? Portugal. Ja, det är sant, inte Portugal. Portugal. Sen Andorra. Schweiz. Jag stavs. Okej, jag måste få till Schweiz sen. Italien. Inte Italien upp. San Marino. Vatikanstaten. Vatikanstaten. Nej, ön där nere var ju Malta. Malta. Sen kan vi ta hela den här delen här nere. Okej, men det här Rumänien. Tjeckien, det är Slovakien. Ungern. Schweiz, ja det här är ju Österrike. Så den är tillbaka här och nu skulle vi Österrike. Och jag hade råkat trycka Ö för att till min knapp så att jag såhär inspelar och slutar inspela. Och jag trycker på Ö och då slutar jag inspela så att jag skriver om allting. Så ja. Så nu hade jag också switch stavas här. Switch. Men det är sådär stavas switch. Det var väldigt nära i alla fall. Så där var det. Och då hade jag gjort fel på I. Okej, nu i alla fall Liechtenstein. Ingen så. Det är så svårt att stava det. Liechtenstein. Monaco. Slovenien. Kroatien. Och den här hade jag
då lite förra gången, men nu är det här för det Bosnien-Hercegovina. Bosnien. Och med C verkligen. Något sånt där spär i alla fall. Bosnien, det är inte Bosnien. Bosnien. Bosnien, hur ska vi nå? Serbien. Och Bulgarien. Är också med två ben. Albanien. Och Kosovo. Och de tre sista är något starkt i alla fall, det är helt stas. Det är typ något fel sanning. Och nu är det inte sådär, Grekland. Och sista är Cypern. Så, ja, jag hade 15, nej inte 15 minuter, jag hade 5 minuter och 39 sekunder. Så, ja, om du ska få like på den här och så är vi nästa gång, hejdå.